Då ska vi se. Jag ska förenkla det här. Jag sätter likhetstecken. Sätter det här på ett gemensamt bråksträck. A i kvadrat minus 1. Det kan vi sedan åtgärda med konjugatregeln. Det ska multipliceras med 6. så gånger 6. Och här har vi 3 multiplicerat med det här då. 4 A plus fyra, sådär. Då ser vi direkt det att den här sexan och trian här kan vi förenkla. 3 delat med 3 går en gång, 6 delat med 3 går två gånger. Och den här kan vi utveckla med hjälp av konjugatregeln. Så vi får 2 först, det är den här tvåan. Och så sen får jag a plus 1, a minus 1 sådär. Och där har jag en 1, bryter ut en 4 här ur parentesen. Och har då a plus 1 kvar. Den där parentesen och den parentesen kan jag förenkla bort. Så jag får 2 parentes a minus 1 kvar delat med 4. Och då ser jag att 2 går att dela med 2. Det går en gång. 4 delat med 2. Det går två gånger. Så kvar här då får jag a minus 1 i täljaren och delat med 2 i nämnaren.